men... 10-2-6-3. Så mäter vi den där, kollar så att den håller lite längre. Dagens största. Ja, jag tror. 81 cm 3300. Det är närmast 50 gram va? Ska jag bara backa. Den var större. Fan, fick du meddelningen? Guld alltså. Jag tror du ringer igen. Där kommer man hitta en fläkt som funkar. Gå in lite närmare marken om du kan. Vi tar en jävla bra bild. Så skriver du upp den också, men den behöver inte gå ner. Nej, vi bara... Där. De är så pigga nu, det känns bra. Så nu får du ett gäng jäder. Margrethe Lunds pikers. Fångstman Per. Ja, vikt 2,4 kilo. 69 centimeter. Hög 10,45. Mm. Samma team igen. Det där var 10,25 var det. Ja, 10,30. Samma team. Så 10,45, okej. Okay. Ja, då tog jag, är det rätt? Då bara sitter det i fel, ja. Margrethe Lunds pikers igen, 10,30 var det här nu. Så den togs, ja. Per, igen. 2,3 kilo. Fångstman Mattias Henriksson. Ja. 3,3 kilo. 98,99. Det är väl 25 år sedan vi började med det. Men det var ju ingen som väckte idén kring det här kan man säga. Eller vi har ju kört mycket genom åren också med just att göra en gentävling. Sen var det den där slakten 99, ja. När de vann på 74 kilo. Där vi stod med hans postvåg där va. Och bara lastade upp sopsäckar va. Och alla mådde dåligt för att jäderna, alla jäder slogs ihjäl. Ja. Så gjorde man ju för. Ja vad fan, man kom in och man käkade jäderna och så här va. Det var ju inget konstigt med det. Det var ju ett halvt ton jäder som låg på backen. Ja det var inte, försvarbart. Så då, på den vägen var det ju då. Då började ni intressera er för catch and release-delen. Ja, det var 2000 var första året vi körde med catch and release. Och sen har det rullat på då. Och det har bara blivit mer och mer folk. Därför att det är kopplat både till fiskevård, det här med märkning och det köret nu va. Och så alla vill på något sätt vara med om det där. Det är kul alltså. Det är fest och det är roligt. Och... Micke har ju sin fiskevård här ute. Jag håller på med bäcken i 20 år. Alla fina år. Får se vad det är om det är. Kan det vara Tornön tror jag? Tornön? Ja, Micke här. Nej men Tim Lidingö! Ja! Ja, var är ni? Ja men i viken där. Då kommer vi i Hägnesviken så det tar en liten stund så kommer vi. Ja, bra. Ja, hej. Tim Lidingö! Har fått en godkänd fisk, precis. Om vi väntar länge så krymper den någon millimeter för vi måste gasa. Ja, men ni har fått fisk, det är fan inte alla. Det är väldigt fysiskt att du bort. Det är inget att jag har. Men det är ju men det är 50 grams skada. Lite. Det är tre team i topp nu alltså. Det var bättre. Härligt. Men var det? Du är det? Ja. Så, vi kan släppa. Vi
Kommer tillbaka till fisken så här ska du ta en bild på den. Så ja. Vi har uppe ut taggen där. Sätt jag på huvudet. Kanon! Kanon! Nu ska vi störa ännu mer. Jo, det hoppas jag att ni får göra. Massor! Härligt grabbar! Ni är med i toppen. Vi åker upp. Ni är bland de 17 bästa. Ja, vad härligt! Kanske bra för fisket att ändå krusa lite grann. Men det är kinkigt. Det är högt vatten. Det är mycket vatten som inte ska vara här. Det var en meter. En meter lång prick. Hur väger den? Åtta. 6,9. Den där fortsätter vi release på. 600 mot. Det är klart. Any comments? Finally came, it took some time. A lot of work. Small fish, but fish anyway. Fish anyway. Good today. Okay. 3.1 kilo. Okej. 3.1. Vi hjälper gärna viken. Vi boxerar en liten bit. Ja, men vi ska boxera upp så vi kan fiska lite grann och sen så kommer vi hämta det sen. Har ni ankare? Nej, vi har inget. Ingenting? Ja. Nej, men vi gör så här. Vi måste få bort det här då. Så då har vi bort det bort till vassen. Så kan ni styra till kanten. Ja. Bort är det läv i vassen där. Då får ni låna mitt ankare också om ni så kan ni drifta och åtminstone fiska finligt ut om ni vill. Det räcker med en nedra till sista kvarten. Där. T-Vision Finland. Ska märkas och mätas och vägas. Håll i botten som man ser. Och se. Och ta en bil. Wait, I have to see a picture. Yeah. Yes! That was good. That was good.